Du såg var den låg också, ja. Inte så långt ifrån. Nej, vi var där och gick där lite och stod och tittade. Ja, det är bra gung i den. Ja, just det. Mm. Jag tycker inte om att det är någon som åker och kollar. Nej, jag åker bara och glor. Det kom en idiot en dag på moped, du såg du här. Ja. Men, ska jag skitsäkta?